Lycka till allihopa! Thank you.
y en a. C'est bien tout. Det är 57, det är bra. Bra Johan. Bra Edvin, kom igen. Thank you.
3.59 är bra.3, kom igen! Thank you.
Tackar. Tackar. Det är bra. Kämpa på den. 40. Ja. 40. Ja. Ja. Några sekunders marginal. 10 sekunder. Yeah. 39.59 is the goal today. My arms will be a little bit weird too. Yeah. Det är bra jobbat, kämpa på. Ja då, det är lugnt. Tackar. Ja då, slutspurt nu. Kom om, Per Sjögren. 2 minuter per kilometer så klarar vi det. Tackar. Ja. Bra jobbat. Tackar. Tackar.
bara kämpa på. Kom igen. 23.58 vid 6 där. Kan gå under 40. Tjena, tjena. Bra jobbat. Precis på 40 tempo. Går du det? Ja, 23.58 där borta så. 2 sekunder till godo. Så ni får köra lite slutspurt på slut så är det lugnt. Tack. Bra jobbat, kom igen. Ligger under 40, vet du. Ser bra ut. Liten slutspurt bara så är det klart under 40. Thank you.
heja på nu. Tackar! Mål 6 på er. Kom igen nu. Tackar. Håll i nu, under 40. Det är lugnt. Bra jobbat. Under 40 på gång, så det är bara att köra. Ja, det var gött.
tilbake. Ja, 406 på oss, kom igjen. Bra, Anne. Tackar. Där då, kom igen nu. Använd armarna. Klara mig bort dit, tror jag. Tack. Kom igen, den sista biten. Ja då. Tackar. Kör ju för löparklubben Gränsle. Tackar. Nu är det 76. Ja. Ja då. Bra jobbat. Snyggt. Ja, för hjälp. Ja då. Bra. Bra, ja då, bra jobbat. Snyggt. That's a 2-minute PB. Bra, tackar. Grymt, bra, bra, bra. Jättemycket. Tack, bra.